Chiclete 63, eller Chiclete 64, i slutet av år 2009 var jordens befolkning 6,8 miljarder. 9,3 miljoner bodde i Sverige. Hur stor andel av jordens befolkning bodde i Sverige? Svarar promille. Okej, så delen har vi 9,3 miljoner. Hoppas att ni förstår det. Alltså 9,3 multiplicerar med 1 miljon, därför det är 9,3 miljoner. Och hela världen, nej, vad gör jag nu? Och hela skriver jag ju 6,8 miljarder, så det blir 9 nollor. Okej, så andelen blir det delen enligt den här triangeln, delen av det hela. Så delen är 9,3. Det större med 1 miljon. En till. Det är där med 6,8. Det större med 1 miljard. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vad får vi då? Om vi tar bort alla 6 nollor. Vad blir det? Så har vi 9,3 dividerat med 6,8 multiplicerat med 1000. Så om vi flyttar kommatecken åt höger 3 steg, så har vi 9,3 dividerat med 6,8. 1, 2, 3. 6800. Så 9,3 dividerat med 6800. Så får vi 0,0014. Och det är, om vi multiplicerar det med, om vi multiplicerar med 1000, vi skulle skriva i promille. Så flyttar jag kommatecken åt höger 3 gånger, så får jag 1,4 promille. Så Sveriges befolkning är bara 1,4 promille av hela jordens befolkning. Kanske det är mindre nu.